Tjenare hörni, välkomna tillbaks till en ny vlogg. Idag är det en enduro-vlogg fast på en crossbana. Och jag testar min nya GoPro-setup, så lämna gärna vad ni tycker, eller skriv gärna vad ni tycker nere i kommentarerna. Vi är på Oxberget och de håller på att fixa banan här inför min träning ikväll, eller i eftermiddag. Så jag tänkte att jag kan köra lite extrem enduro nu innan jag drar ut på crossbanan, så att ni får se lite roligt sånt. För jag har fortfarande den här lilla leksaken här. Vi kör väl igång, så får ni bara hänga på helt enkelt, och jag ska försöka prata så mycket som möjligt. Vi har ju här vid dig en sån här grej som jag har tänkt på. Alltså, det här är en sån grej som jag när jag var liten tänkt på att skulle hoppa liksom. Och det har jag gjort innan, men kan jag göra det för skojs skull ändå. Se hur det är. Ja. Jag hatar det här, jag fastnar där i. Fasken. Det kommer vara det. Ja, jag fastnar med stöveln i. Det suger lite. Men nej, vi kör igen. En gång till. En gång till. Jonathan! Nej, vi åker och leker lite i berget som vi har här. Fan, jag har något i handsken igen. Kommer ni ihåg sist jag körde med de här handskarna, så hade jag någonting där också. Fan vad störande. Nej, men vi kör på här. Det kan finnas lite roliga grejer att göra här. Ja, oj jävlar vad djupt det var. Som vi ser så har ni lite, vi har lite sådana här roliga teknikgrejer. Kör vi planka och grejer, ja. Nu kör vi upp här. Jävlar kul, alltså det här är ett roligt ställe. Bra för balansträning och sådana här grejer. Här är roligt. Så jävla sketchy va, det är sån kant. Wow. Easy peasy. Tuta på lilla Mattias. Lite. Men den är ändå ombyggd. Jag skojar det. Med mina 85 kilo. Ja, du behöver ju för fan pinnar. Pinnar? Ja. Ja, till att hålla uppe din. Ja, han bara satt. Jag har stor. Ja. Nej, vi kör lite här igen då. Alltså det är ju inte så mycket grejer man kan hitta på så sätt. Men det är rätt kul. Och bara köra upp. Oh jävlar. Fuck. Det var halt där. Det var jättehalt där bara. Man kan ju köra upp här och hoppa där. Så bara aja in var jag ska. Där. Dit ska jag. Nu kör vi det här jävla hoppet. Där. Ja. Det går ju mycket coolare.
står bakom som tar dåligt alltså. Helt sjukt. Fan vad det känns som något är löst. Lite bakhjul. Gött som fan. Testa att köra lite här då. Gött. Tajt det blev här. Också göra. Köra till en crossbana, klippa sig och sen köra. Det är en stabil grej. Kör och titta lite på lilla banan. Det här är faktiskt en ganska rolig lilla bana faktiskt. Alltså så. Den är rätt lätt men ändå teknisk och rolig. Ja. Jävla snustånerna. Känns jättekonstigt att fan. Fett coolt, mannen. Ser man se över hela här. Fan, mycket vatten där med. Lunch, alltså. Okej. Här ska man egentligen kunna se ut över hela. Det kan man inte nu. För nu är det buskage här. Ja då. I början när det här gjordes, då var tanken först att man skulle haft en endurobana här uppe. Men sen så fick man inte marken till det, så blev det ingen, så vi har ingen endurobana så, mer än min då. Alltså, gud roligt! Fan vad fint det blev. Gödskåne, sanden! Fuck yeah! Gödskåne, sanden! Oh, kolla uppgången! Akta! Dynklippt! Så jävla nice här. Dun. Nu får det bli lönt. Arto. Ja. No. Jävlar vad ful det blev. Så. Nu kör vi igen, ska ut bara ta ett varv på crossbanan nu innan vi ska köra igång. Laddat på lite med watt och sen så har jag Nocco till efter passet. Oh jävlar,
Den ska inte ligga där. Så det blir gött. Islätad. Klockan är 15.06. Vi ska börja köra träning. Och det kommer bli kanon. Hörs då. Ludde. Hörs då. Så. Bara rulla på. Kör. Titta ett varv först och sen så drar vi ett varv. Vatten! Banan är faktiskt jävligt nice nu. Jag vet inte hur mycket vatten har varit här på, men hoppas det var okej. Då ser ungarna ner och, eller ungarna, de jag ska träna är ner och plocka sten. Men som sagt, banan är jävligt nice. Jag ligger på hög puls. Så vi kommer köra lite spårval. Leta reda på nya spår. Nu när det väl går att göra det. Annars kommer vi bara köra och ha jävligt kul. Så. Sådär ja. Jag hade en jättebra idé för uppvärmning, men det tycktes inte de tänka likadant. Ja hörni, det var allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni, de har satt jävligt dåligt det. Hoppas ni gillar den och glöm inte att gilla, prenumerera och allt det där. Och sen så syns vi nästa vlogg hörni. Ha det gött, hej!